Jo, så att jag har lite saker jag vill vädra ifrån örådet igår. Bara ventilera, så har jag det sagt. När Henrik, när du tar upp på örådet eller gör jämförelsen med Marie som jag har gjort, så kände jag att den inte riktigt var helt fair. Jag har aldrig uttryckt att jag vill ha ut Marie härifrån. Men om jag måste, jag skjuter inte mig själv i foten. Jag står ytterligare lite närmare Lillemor, vilket jag tror att du har förstått det. Att jag har gjort det. Och det fanns vi tre att välja på. Jag tycker bara att den diskussionen, den hade vi kunnat ha, du och jag. Jag tycker inte att man behöver sitta och förklara det i en stor grupp. Nu väljer du att göra det, men det var jag tycker. Jag tycker vi hade kunnat ha det sinsemellan. För det rör dig och mig. Så, nu blir det väldigt liksom, allmänt. Och man får ha lite fingertoppkänsla för vad som är vad, liksom, kan jag tycka. Marie känner sig lite kränkt kanske över att jag inte tar det enskilt med henne. Men nu sitter vi i ett socialt spel och någonstans där måste jag vara lite taktisk och föra fram mina åsikter inför gruppen. Anledningen till varför jag ville ta det var för att jag kände att jag blev utmålad på ett sätt igår som inte kändes särskilt bekvämt. Men det blev ju jag också. Det känns konstigt att ta saker som rör mig som person i grupp innan man pratar med den det berör. Så jobbar inte jag och jag känner inte att jag kan lita på Johan. Och jag tror att Henke känner samma sak. Jag känner mig också utmålad igår, men det får ju stå för den eller dem eller alla personer som tycker det liksom. Jag blev arg igår, första gången i Robinson. Jag var arg. Men sen gick det över när jag ventilerade med Ida. Och sen är det bra för mig. Det är därför jag menar att vi måste våga lyfta vissa saker här. Jag fattar inte vad han ska gidra om egentligen. Jag orkar inte lyssna på honom. Så att när jag blir av med han också så då kan man verkligen slappna av lite på ett annat sätt. Då kan man verkligen njuta av sista tiden här i Robinson också. Allt uträtt är därför jag är nöjd och glad. Jag tror Johan kommer hålla sig kvar med näbbar och klor och då är alla medel tillåtna i Robinson. Jag tror han kommer prata gott, prata ont, prata gott, prata ont om olika personer fram tills nästa öråd i princip och se var han finner kompisar kanske att rösta med. Fram tills dess att jag ryker härifrån så tänker jag smörja lite i pannan där jag känner att vissa behöver stekas lite. Vissa behöver förstå att andra är större hot och kanske på det sättet börja tänka om.